Vi ber. Barmhärtige Gud, du är vår tillflykt från släkte till släkte. År och dagar skiftar, men du förblir densamme. Gud, din nåd bär oss i liv och död. Vi tackar dig idag och minns följande som genom döden har tagits ifrån oss. Gunvor Fågelqvist, i en ålder av 79 år, 5 månader och 26 dagar. Marianne Lindgren, 64 år, 6 månader och 17 dagar. Asta Inipart, 97 år, 2 månader och 19 dagar. Pirjo Jörg, 71 år, 5 månader och 21 dagar. Sibrit Sackrisson, 79 år, 5 månader och 22 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Var oss nära. Omslut oss med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Du glömmer ingen som du har skapat. Vi är kända av dig också efter vår död. I Jesu Kristi namn. Amen.